God morgon, god morgon, god morgon. Lördag morgon. Ganska tidigt, klockan är 7:20. Jag var tillbaka i en timme ungefär. Packat lite. Tobbe och morfar Kenneth ska åka hem nu. De drar nu vid 7:30. Vi ska åka skidor. Ett litet tag tror vi. Innan vi åker hem. Eftersom vi har liftkort. Som funkar idag. Så tänker vi åka lite grann och sen drar vi hemåt. Kanske vi åker vid 11:30 tiden. Vi är hemma till 5-6. Det blir bra ju. Det är bra väder ute. Bam, solen. 5 minus. Packning är nästan klar. Säg då till morfar innan morfar åker nu. Vad kallar jag vår tid? Nu drar de. Gopparna. Fem timmar och 20 minuter hemåt. Nyp mig. Nyp? Nyp! Ja, snyt. Är det snorade? Ja. Elvan. Vi stannade för en snorpaus, men nu är vi igång igen. Här är jag, typ det sista åket med hela gänget. Alla är med. Matthew, som är grejen med bilar. Lämnat Annie och Matthew, Millie och Elliot och resten av gänget. Nu ska vi åka ner den här backen till bilen. Det är det sista vi gör, sen drar vi hem mot hotellet. Här har Filippa kraschat. Gick det bra? Här för det. Det är bra eller? Vad gör du? Så ja. Nu börjar det likna något. Det låg med huvudet neråt ett tag. Det låg med huvudet neråt ett tag. Men då åkte jag ner. Alltså. Vi ska åka ner. Vi ska inte åka upp. Hopp upp. Då åker ninja själv där nere igen. Hoppas att inte kraschar.
Hon kraschade som ett helskotta nyss. Hon körde in i staket så staketet lyfte så hon flög under. I hennes jackknapp. Knappen i hennes jackficka, där sitter det staketrester. Kör vi! Nu kraschar hon, tror jag att det är skidor. Då är vi nere vid bilen. Hur är det, Ninja? Är du ledsen? Varför är du ledsen? Har jag inte några skor? De ligger i bilen. Är det tråkigt att åka från Milli? Ja. Jag tycker att det är tråkigt att åka från fjällen också. Okej. Okay. Men nu har vi haft vår vecka här. Och det är dags att åka hemåt ju. Ska vi packa in alla grejer runt i bilen? Hjälp mig! Alright, då är vi på väg hemåt. Vi lämnar Lindvallen i detta nu. Efter en vecka här uppe i röda byn. Hur känns det nu då, Ninja och Filippa, att åka från Lindvallen? Tråkigt. Ja, det är lite tråkigt. Det är skönt att vara här. Men det är också skönt att komma hem, va? Ja, det är jättetråkigt att åka härifrån. Men man vill inte komma hem till liksom värmen. Värmen? Jag vet inte om det är varmt, men det börjar bli sommar. Komma hem till rutinerna. Våren. Ja, våren. Och lite bra mat igen. Exakt. Och träningen. Så nu har vi ungefär 6 timmar att åka. Vi stannar väl och käkar på något roligt ställe. Chop chop pratade vi med oss. Vi får se. Ninja, är du med eller? Ja. Ja, okej okay, då. Vad har varit roligast? Att åka skidor eller busa med Milli? Då får vi göra det oftare. Nu har du blivit jätteduktig på att åka skidor den här veckan, Ninja. Men det blev några kraschar idag. Många kraschar. Ja, det är när man blir övermodig, tror jag. Så är det. Man lär sig det också, vet du. Han sitter lite knasigt. Välkommen åter! Där är vi framme i Norrtälje. Jag spelar surfar. Surfar på Pokémon-spelet? Ja. Lite drygt 6 timmar har tagit. Klockan är nu 19.10. Ska jag bara packa ur bilen. Och sen blir det lite middag. Har du gått bra att åka? Det är långtråkigt. Inte för mig. Okej. Okay. Men du har ju sovit i typ 2 timmar innan. Nej. Jo. Jag har kollat ut. Ja. Med blunda ögon. Du stängde ögon. Nej. Nej, okej. Okay. Björne, ja. Du är nervös. Dagens ungdom kommer hem och spelar afterski-låtar.
Nu är vi hemma igen i Norrtälje. Ja. Mm. Ninja vill visa sitt diplom som hon fick på skidskolan. Du får nog vända på diplomet, Ninja. Hörru Ninja, varför står det Chloe på diplomet? För jag heter Chloe. Du sa till din skidlärare att du hette Chloe hela veckan. Så att när du fick ditt diplom så stod det Chloe. Och de sa Chloe till dig hela veckan. Chloe. Mm. Chloe. Då ska jag hålla. Vänta. Chloe. Ja, hur har det varit den här veckan då? Det har varit jättekul. Och Valle är med. Mm. Och Valle var med. Du var lite ledsen när vi åkte på Lindvallen, Ninja. Vadå? Varför var du ledsen då? Då. Varför du vill inte åka därifrån, eller hur? Vadå? Från fjällen. Vadå? Du vill stanna kvar där uppe. Vadå? Ja, nu är vi i alla fall hemma i Norrtälje och vi ska väl packa upp alla grejer. Känns skönt att vara hemma. Ja. Vi har en del att packa upp. Jag bedäller nu fotboll i bällen. Ja, Ninja har sjungit på afterski-låtar hela tiden som vi kom hem. Ninja har sovit lite för länge i bilen så hon är lite för pigg. Det är med. Kommentera om ni har varit i fjällen och skidor. Kommentera om ni har varit i Lindvallen. Lajka filmen. Prenumerera på kanalen. Så ses vi en annan gång. Och ni får hänga med på andra äventyr. Med Gympafamiljen. Hej då! Hello.